Så, premiär på en pits. Ja, han kom upp med lite besvär där. Det är motvind nu. Nu med när jag startar var. Ja. Ja. Det är rätt mycket dig, så det tänker på att han är lite bort. Ja, det var lite mer det jag skulle ta. Nej. Åka fort det där inte. Åh, vad besvärligt att se det. Oj. Med för landning. Det är någonting där som... Jag misstänker tändningen där alltså. Ja. Precis det här. Ja.